Du kom gick ut. Ja. Nej. Jag har inte tillräckligt med iron för en crossbow. Ja, men du kan få lite av mig. Jag behöver bara två. Men låna lite i kisten då. Okay, alltså, jag kan inte ta ur någon. Men, hallå, bara så att du vet så är det alla kist i huset. Alla som bor i huset och har en säng i huset är allas kist. Du, har du, vad heter det? Kåta. Iron på dig, för det finns ingen iron i kisten. Jag har all iron. Finnas i översta kisten. Varför ska du ha brons, Krille? Brons? Hur du gjorde det innan? För att jag ska göra en Rotary Macerator. Ja. Yeah. Som Martina sa att det inte gick att göra innan. Men vi trotsar honom som vanligt. Japp. Yep. As usually, we trots. Som vanligt så trotsar vi Martin. Okej. Försök hitta lite redstone eller ta det. Vad fan gör du?